Hej och välkommen till en videorecension som idag blir tv-spelet Camel Tree. Spelet är utvecklat av Taito och släpptes 1989 som arkadspel som senare portades till antal format till bland annat Super Nintendo med titeln On the Ball. 2007 släpptes spelet även till Nintendo DS med titeln Labyrinth. Den version av spelet jag visar kommer från samlingsutgåvan Taito Legends 2 till PlayStation 2. I spelet styr man en kula som ska ta sig i olika labyrinter och komma till slutet av nivån innan tiden är ute. Spelaren kan rotera hela nivån men måste undvika block märkta med X som gör att spelaren tappar tid. Det finns block som gör att man stoppar tiden eller ger spelaren tilläggstid. Som jag nämnt förut har jag upptäckt många arkadspel som inte jag har spelat förut som jag har spelat i olika spelsamlingsutgåvor. Detta är ett ovanligt men roligt spel som är utmanande men tar tid att vänja sig. Musiken är okej. Ljudeffekterna är si och så. Varje gång man nuddar X-block hör man skratt som är irriterande att höra. Spelet har däremot fina bakgrundsbilder som är snyggt gjorda. Man får även se djur som antingen flyger eller simmar i bakgrunden. Camel Tree får betyget 3 av 5. Det var allt och tack för att ni tittade på denna korta recension.